I jakten på nytt hantverk, pyssel, hittar jag Diamond Painting Broodery. Och jag tänkte jag skulle visa. Jag har inte hittat någon instruktionsfilm på svenska. Så jag tar tillfället i akt. Man får med sig en instruktion. En platta för att lägga rhinestone eller diamonds i. Här kan ni se en liten fyrkant och då kallas det rhinestone. Är de runda eller diamonds? Man får ett mönster täckt med plast för ytan är lim på. På det här mönstret så har du även mönstersymboler och färgnummer. Precis som om du broderar. Du ska se vad som är vad. Och så finns det även en bild på vad man ska göra. Precis som på beskrivningen då. Man får också med sig ett verktyg. Det kan se ut så här. Eller så är det runt. Med ett litet hål i. Precis som, också, som en fästingborttagare. Och det påminner, det är ju för de som kallas diamonds, de runda pärlorna. Det finns även sådana här som ser trekantiga vita smaskar i. Själv föredrar jag de här när de följer med. Förutom det har man även påsar med de här rhinestone eller diamonds. De brukar komma så här i små plastförpackningar. Som är numrerade. För att kunna se på det här symbollista. Och se vilket nummer man ska ha. Jag brukar sortera upp dem i olika askar så här så att man kan lätt hitta varje färg och och symbol har en ruta eller ett fack. Och jag ritar både symbolen och färgnumret för att det ska vara lätt att hitta. Om vi nu ska titta på hur man gör. Jag föredrar att vika upp en bit av plasten i taget. För att det är lätt att det hamnar damm. Eller som vi har katter här så det blir katthår. Om man har otur. Eller att man sätter en ärm i från en tröja eller något. Då blir det gärna lite dammigt. Det är ingen fara för limmet. Det håller bra ändå. Men om vi tittar här nu då. Vi ska ha. Titta här. A. Är närmast de här små. Och G är det i de där. Vi kanske kan börja med G. I de två hålen som är emellan där. Då tar jag en min askar och tittar. Man kan också titta på mönsterbeskrivningen. Här att jag har. För min del jag följer listan. Jag lägger dem i min sortering. Uppifrån och ner. Vilket innebär att i min första låda. Så har jag den här G. Det är alltså nummer 436. Då ska vi se. Då ska det vara den här asken. Här kan ni se då. Det är svårt att se där kanske. Här är G. ...436, precis som vi skulle ha. Och så där ser rhinestone ut. Jättesmå pluttar. Så lägger den där. Man kan ju lägga den på plasten så plastkanten så slipper den hamna i vägen när man ska plocka. När det är så få, då lägger inte jag upp dem på den här lilla brickan som man får med. Utan då lägger jag. Då tar jag direkt ur asken. Fångar man som en pincett. Så här. Ursäkta katten i bakgrunden. Och så har jag get. Och så sätter jag den där. Så ibland trycker jag till lite med fingret också. Som nu har man fastnat lätt i det här limmet som är. Skulle de hamna snett kan man flytta på dem. Tycker man det är svårt att göra med den här
verktyget. Då kan man använda en bladkniv eller en sån här tapetkniv som man kan använda. Så fortsätter man så, följer hela mönstret tills man har gjort färdigt. En del har bara delvis, andra har som den här att det är hela mönstret som ska sättas med rhinestone. Det är lite pilligt men det är lätt att plocka undan. Den här mönstret är ganska litet. Den är inte speciellt stor, den är väl, om jag inte minns fel, 20x20 cm. Men är det större, det är väldigt lätt att plocka undan. Man rullar ihop den så här utan att det är några problem. Man kan ju inte rulla jättehårt, men man kan vika ihop den och lägga undan den och ta fram den när man vill. Limmet håller väldigt bra. När man är färdig kan man välja att lägga böcker på ytan. Själv tycker jag inte att det har behövts, utan jag känner efter, drar med fingret och känner om någon inte sitter rätt. Ibland hamnar de lite snett och det märks mer när man har större yta och då kan man trycka dem till rätta med fingret eller använda verktyget om man vill. Så, svårare än så är det inte. Jag hoppas att fler kommer tycka detta är roligt och att detta var hjälpsamt. Så pröva på Diamond Painting Broderie så får ni se själva. Så får ni vackra tavlor att hänga upp på väggen.